Idag är det en väldigt speciell dag, både för att jag fyller år och att jag tänkte avsluta min giveaway. Och då har jag en skål här med deltagarna. Och det var bara två som deltog. Så det var lite trist, men det var ju ändå kul att det var någon. Och då tänkte jag att min kameraman här bakom, jag skulle skrivit lapparna. Och jag tänkte att min kameraman då skulle titta bort och dra en lapp här. Så då kan vi köra, tycker jag. Okej, okay, vi tar den här lappen. Det är lite spännande här, va? Och det är kul att kunna ta den. Grattis till dig. Och den andra som deltog var Dina Basan eller någonting. Jag är inte så säker på att jag kan uttala ditt namn, men så i alla fall. Och du vann tyvärr inte. Men det blev alltså Cool Nikola som vann. Och nu tänkte jag, alltså jag är hos min pappa och jag har själva priset hos min mamma. Så jag kommer dit om typ en halv vecka. Och då kommer jag skicka iväg det direkt. Men för att jag ska kunna skicka det så behöver jag din postadress. Och då vill jag att du skickar ett mail till min mailadress. Och det är då ekoprocessan.giveaway@gmail.com. Och då vill jag att du skickar din postadress. Och så kommer jag då skicka iväg det paketet till dig. Så jag hoppas att du tycker om den här videon.